ett fynd som kommer från Värö i Halland, i norra Halland, ungefär 5 mil söder om Göteborg ligger det. Alldeles vid havet, vid Viskans gamla mynning. Och det här fyndet har jag tagit fram, inte för att det kanske är de vackraste föremålen, men det är ändå lite skojigt just dels fyndsättet, men framförallt ett utav svärden som kan visa ett allvarligt misstag för 3000 år sedan. Det här fyndet kommer ifrån Backamosse vid Backgården i Nordvära på Värö i norra Halland då. Och ungefär för drygt 100 år sedan så var bonden där ute och plöjde upp en gammal mosse igen, som också var en gammal havsfjärd alldeles vid Nordsjön. Och han hittade ett bronsvärd när han plöjde där i början av 1900-talet. Och det sålde han till prosten i byn, eller i socknen då, som man fick 2,50 för. Det motsvarar i dagens valuta bara några hundra lappar. Men 1911 så var han ute och plöjde samma gamla mosse igen och hittade till svärd och blev lite till sig. Jag började antagligen prata om det här, så grannen till honom, Johansson, gick ut i grannåken och hittade till svärd. Så vi har tre svärd. Och efter det här tredje fyndet då kontaktade man Historiska museet, och både prosten och bönderna fick 75 kronor var för svärden då. Och det motsvarar 4-5 tusen ungefär i dagsläget då. Så det var en ganska så skaplig hack antagligen för en bonde på den tiden i alla fall. Och det som är skoj med dem är att det är vanliga enkla svärd, tångesvärd, som är lokalt gjorda. De är en 70-80 cm långa, slanka. Det är funktionella svärd. Det bäst bevarade har lite huggskador som skulle möjligtvis kunna vara skador ifrån att man verkligen använt sig av dem. Och de här börjar likna lite mer våra fäktningsvärjor som vi använder idag. Jag ser i gamla spelfilmer när man fäktas med dem. Och de ser ju lite konstiga ut, att de bara avslutar sin tånge, en liten pinne som sticker ut här då. Och här har det suttit ett fäste som antingen då har varit gjort av organiskt material. Men det finns även sånt som har handtag där man har använts av koppar, brons då, och i kombination med organiskt material. Och de här kallas för tångesvärd och de är ganska så vanliga. Det finns några hundra stycken av de här i Nordtyskland, i Danmark och i Sverige, och några färre i bland annat Finland och Norge. Och det som är spännande med just det här då, det är att det här bäst bevarade, kan man säga att det är lite spiralformade mönster på det. Och det är antagligen att man har haft det lindat med läderremmar någon gång när det skulle vara oanvänt då. Men det mest spännande svärdet utav de här, det är det här svärdet. Man kan se att det är väldigt randigt. Och det beror antagligen på antingen då att det har varit legat i den gamla torrmarken och blivit väldigt vittrat i vissa delar, att det har varit ett skyddande läderrem som har varit lindad. Men det troligaste är att det här är ett felgjutning, ett gammalt misstag, ett måndagsexemplar för 3000 år sedan. Och om man ska berätta lite om bronsgjutning, så vid den här tiden, ungefär 1000 före Kristus, för 3000 år sedan då, så var bronsgjutning ganska så vanligt. Varje gård eller by hade antagligen besök av en kringvandrande gjutare, eller
var tillräckligt stort för att man skulle kunna ha en gjutare där som bodde och verkade och hade föremål för avsalen. Men all koppar har antagligen kommit ifrån Centraleuropa, Norditalien under den här tiden. Och tennet har kommit då ifrån Storbritannien, antagligen Cornwall. Så det är ingenting som man har gjort här. Men det har gått båtar som varje år måste ha fraktat hundratals kilo med koppar ifrån kontinenten till oss för att tillgodose behovet här uppe och efterfrågan. Men man har haft en väldigt högt stående bronsgjuteri här då. Och det här är ett hantverk som man verkligen måste kunna för att utöva. Men ibland kan det gå snett då. Vad man gör då, det är att man har ungefär 90% koppar och 10% tenn. Men man måste kunna veta vilken legering det ska vara, för man kan laborera lite grann med olika tennhalter för att det ska bli mer böjligt om det behövs, eller att det ska bli hårdare för att man ska kunna hugga bättre eller använda det för allting från rakknivar till dräcknålar eller någonting. Och vad man gör då, det är att man smälter bronset i små deglar som man tillverkar utav grovt magrad lera. Och de här har man haft i härdar. Den här rymmer ju inte alls den mängd med koppar som behövs för att kunna gjuta ett helt sånt här svärd. Så antingen har man haft betydligt större deglar, men framförallt har man antagligen haft flera deglar samtidigt för att kunna gjuta ett sånt här stort föremål då. Och man kan se, det här kommer ifrån också från Halland, från Grimmeton, grannsocken där. Det kan man se att man har haft lufttillförseln väldigt starkt koncentrerad uppifrån. Och man har hittat just sådana här blästermunstycken som ser ut som hästhuvuden med mulen som går ner så här och frustar ner luften som man då blåst in antingen med rör eller med ifrån en bälg. Så det här har varit ett riktigt skådespel när man skulle få upp temperaturen till en 1000, 11, 1200 grader för att koppan och tennet skulle smälta. Och just hästen under den här perioden är ett halvt mytologiskt väsen. Hästen är det djur som drar solen över himlen till exempel, och förekommer väldigt mycket på hällristningar och i bildvärlden och även i gjuterit då. Vad man också måste ha då är det gjutformar, och antingen kan man då göra dem i täljsten. Det är antagligen täljsten för en holkyxa, också funnen i Halland, och den här täljstenen finns då i Norge. Så återigen så måste vi ha ett kontaktnät som går långt utöver den lokala bygden. Och sen så måste man ha gjutformar utav lera. Och det är antagligen lergjutformar som har varit absolut vanligast. Allra helst när man skulle göra mer avancerade föremål. Och då är det inte bara att ta vilken lera som helst heller, utan först så får man ta en väldigt fin slammig lera närmast själva föremålet, för att det ska bli en fin yta. Och sen så huvuddelen utav gjutformen görs utav lera som är porös, antagligen uppblandad med organiskt material, och sen så mycket kvartsand också för att det ska hålla temperaturväxlingar och för att gjutgaserna ska kunna gå ut genom leran också. Och det man måste göra då, det är smälta koppan i degen. Samtidigt så måste man redan ha gjort och bränt gjutformen, och den måste också vara upphettad till någonstans 800-900 grader åtminstone för att det hela ska funka. För annars kan det bli som just på det här svärdet. Här är någonting som har gått snett. Antagligen kan det vara en kombination utav saker. Man har inte fått upp temperaturen i degen tillräckligt, och framförallt har man antagligen inte fått upp temperaturen inne i gjutformen tillräckligt. För någonting har gått snett här.
Antagligen så har koppan kanske inte varit tillräckligt uppvärmd, eller då har man inte varit tillräckligt snabb för att hälla i koppan och bronset i gjutformen. Och framförallt har antagligen inte gjutformen varit tillräckligt upphettad. Så koppan har, bronset då, har nästan stelnat allt eftersom, så att det här snea mönstret har blivit utav det. Så det är en riktigt måndagsexemplar. Man kan nästan tänka sig hur det har låtit där, vad som hände när gjutmästaren såg att allting gick åt fandens. Så här, att det var nog en hel del förbannelser över de som medverkade, var bälgblåsare och hjälpte till att lyfta de här deglarna med videor. Och det kan ju till och med vara så att det är någon som har bränt sig i processen och sen så har man försökt ändå, men det gick snett. Så någonting har gått fel. Och det som är skoj då, det är ju också att efteråt så det här svärdet har man antagligen inte kunnat använda överhuvudtaget, utan man har offrat det i havsviken då. Och man kan ju fråga sig varför man har offrat det. Man offrar svärd väldigt vanligt under den här tiden för att antagligen få krigslycka eller få gudarna på sin sida. Det kan ju vara ett offer för att man skulle få bättre gjutningslycka nästa gång, eller det kan till och med vara så att man försökte lura gudarna med ett halvdefekt svärd som man offrade, istället för att använda koppan och bronset igen för att smälta det på nytt och gjuta om det till någonting annat. Så en arbetsolycka för 3000 år sedan i Halland.